My man! Hej allihopa och välkommen till en sprillans ny video. Jag har alltid velat testa Daniels intro alltså. Ska jag köra med keps eller utan keps? Vad fan, året ser bra ut idag. Jag hade en liten tävling på min YouTube-kanal. Ja, vadå då? Jag sa alltså i min förra video att ni kunde photoshoppa om mitt fula ansikte och göra någonting roligt av det. Sen tagga mig på Instagram och sen kunde vi gemensamt kolla på bilderna på min YouTube-kanal och skratta lite åt det. Så det är vad vi ska göra idag. Vi ska alltså kolla på lite roliga bilder från er. Någon av er kommer också vinna den här landslagströjan som jag hade. Jag kanske ska visa den i videon. Här har ni tröjan. Det är autografer från svenska landslaget. Det är 4 olika autografer på. En av dem vet jag är Granqvist. De andra vet jag inte. Det får ni själva ta reda på. Eller den personen som vinner helt enkelt. Den har inte Zlatans autograf på. Men jag kan fixa någonting bättre. Jag kan ju skriva dit min autograf. Oj. Vad fina ögon jag har egentligen. Fan, första gången som frillan ser ändå rätt okej ut. Innan vi börjar den här videon skulle vi kunna tumma upp den här videon till en 2000 likes. Jag vet, det är helt galet att begära 2000 likes. Men på mina senaste videos har vi knappt begärt några likes. Fan vad jag snackar skit. Jag begär likes på varenda jävla video. Jag är en jävla tiggare. Men kan vi smiska 2000 likes på den här videon så blir jag skitglad. Vad fan är det där? Vad fan är det där? Okej, riktigt nice bild by the way. Det är från musiken For, tror jag. Jag tror han heter så. Som ni vet, jag har dyslexi. Jag uttalar alltid helt fel. Men alltså, jag håller alltså i den här diamantstatyn från YouTube. Vilket är riktigt nice. Jag hoppas att det kommer ske en dag. Sen så är det ju liksom... Sen så har han typ skrivit så, vad jag äter till frukost. Och sen pil upp mot typ, det är 1 miljon prenumeranter. Fatta vad sikt det hade varit ifall man hade nått 1 miljon prenumeranter. Man hade ju fan kunnat sluta jobba på sitt vanliga jobb och bara leva på YouTube. Det hade varit hur nice som helst. Känns nästan lite som julafton, jag känner mig så lite smånervös. Men vill du också vara med i en sån här video, bara bomba in massa bilder på mig och tagga mig i dem helt enkelt på Instagram, så kommer jag kunna se de här bilderna. Så kanske vi gör en till sån här video sen. Ja, vad fan är det här? Alltså det ser ut som Raed Morads kropp eller någonting. För han har ju så här biffig kropp. Och så är det mitt ansikte eller min feja på den. Och så skjuter jag typ mig själv eller någonting mot Tova Helgesson. Och självklart uppe i hörnet där så har vi Milfen Laila Bagge. Laila Bagge är mitt frikort, så skulle du se den här videon, Laila Bagge, hook me up. Bilden är från CSGO Cool i alla fall och den är nice. Bra bild. Jag önskar jag hade den kroppen där. Raed Morad, hook me up. Skulle gärna vilja ha de där tabletterna han käkar för att få den där kroppen. Wow, my man, vilken bild. Pantpojken. Han har gjort en riktigt nice bild i mitt fina ansikte. På typ en Hercules kropp eller någonting. Och självklart han skrivit dit min slogan. Lämna en like you made till YouTube-kändis. Alltså jag har typ startat en ny trend med den här. Lämna en like you made till YouTube-kändis. Jag fick en diss av Flax. Det till och med Flax av. Vill du veta någon YouTube-hemlis? Någonting med Liam och bli kändis. By the way, bra diss av Flax. Länk i beskrivningen till hans låt här nere för. Gå in och lyssna på hans diss. Sen lyssna på mitt svar på hans diss. Och sen kommentera vem det var ni tyckte var bäst. Men det här, riktigt nice bild, cool. Oh my god, it's Clueless Weed, my man. Har han skrivit också, my man. Det är jag på en Messi-kropp, det kan man ju se direkt på hans snygga tatuering. Man saknar FIFA-tiden när man ser sånt här, verkligen. Jag startade min kanal som en FIFA-youtuber en gång i tiden. Men jag tyckte inte det var kul längre. Jag ville göra någonting nytt. En ny utmaning i livet. Och det går riktigt bra för kanalen just nu på... På 30 dagar har vi växt med 4000 prenumeranter, så är du en av de 4000, välkommen till familjen. Mio Johannesson, 228, jag får inte glömma säga hans namn liksom. Bra gjort, du får en like på den bilden. What the fuck är det här? Jag är kung. Tack som fan. Men var du tvungen att göra ett Maya-märke i pannan på mig? Jag menar, är jag så crazy på YouTube verkligen? Ser det ut som att jag röker weed eller någonting? Och en cigarr i munnen. Kunglig bild. Från Jonathan Bergendahl. Tack så hemskt mycket. Cool bild. Dock, använd inte Maya-märken och sånt där. Jag är inte för droger för 5 öre. Men bilden var cool i alla fall. Men vi rullar in i nästa bild.
Vad fan är det här? Är det... Har jag Raed Morad som bröstvårtor här? Eller har han gjort om mitt ansikte på... Vad fan är det för något? Är det en get eller vad fan är det? Det måste vara en get eller någonting. Och sen skjuter jag någon regnbåge mot dalen. Alltså bilden är ju nice. Men jag fattar ingenting. Men jag antar att det är det det ska gå ut på. Att jag ska inte fatta någonting av det här. Jag vet inte vad mer jag ska säga. Den här bilden är ju helt sinnessjuk. Vilka droger går du på, gubben? I'm done. Vad är det här för afro? Han satte en mikrofon i huvudet på mig alltså. Riktigt nice ändå, cool bild. Du är bäst, tack så hemskt mycket. Du är också bäst. Vad heter han? Photoshop understreck 2710 eller 2710. Parkbänk, jag, afro, en sommardag. Ja, varför inte? I could not move the selection because the selection's area are empty. Den här bilden är tung, den är fet, den här har allt. Ni som kollar på min YouTube-kanal, ni vet att jag är liksom lite... Så den här bilden säger mer än 1000 ord. Sjukt bra bild, jag önskar bara att jag kunde uttala ditt namn. MC Chikeno? Michikeno? Michikeno? Eller M... Eller MC? MC Chikeno? I don't give a fuck. Nej, jag pallar inte! Jag pallar inte, vad fan! Oh my god, det här är också en av de fetaste bilderna för idag. Alltså, den här är galen. Alltså, Zlatan Ibrahimovic, det är min absoluta största idol. Han har tryckt mitt ansikte på Ibrahimovic och sen har han lagt någon fucking snopp eller något som näsa. Jag pallar inte, det där är helt crazy. Den här bilden är nice, den här är riktigt nice. Oh my god, it's Clueless Swede från Du vet Erik. Det jag gillar med den här bilden är att det ser ut som att han faktiskt har tagit sig lite tid och verkligen liksom försökt att göra någonting riktigt nice. Som ni kan se där, det är jag på ett Barcelona-kort. Liksom, han har tagit in mitt ansikte där, han har gjort om texten till Clueless Swede. Han har även gjort mig som en walkout där mitt ansikte är på walkout-gubben på FIFA såklart. Riktigt nice bild, man ser att du har tagit dig liksom god tid och liksom försökt att göra någonting vettigt av allt det här. Respekt till dig, gubben. What the fuck though? Alltså era bilder, de är helt sjuka. Det är Josef 08090 som har gjort den här bilden. Det är någon slags hydra bild. Alltså när jag ser den här bilden så min första tanke är typ hydra. Det är det jag tänker på, för det är typ han som gör sån här, gör om ansiktena och så sjukt högt ljud som man typ får tinnitus när man hör dem. Men bra bild. Jag vet inte ens vad jag ska säga om den här bilden. Jag har typ ett mosat ansikte och färgat håret grönt. Jag orkar inte. Vad fan är det här? Mitt fucking ansikte på en ko. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om det liksom. Ja, det är Jakob 67678 som har tryckt mitt ansikte på en ko. Sjukt bra bilder. Tack som fan för att ni ställde upp och skickade in det här så att den här videon kunde bli gjord. Men i slutet av dagen så måste vi ändå kröna en vinnare. Alla ni gjorde sjukt bra bilder, jag tackar er allihopa så otroligt mycket. Men vinnaren är ändå den bilden där det står liksom att jag inte har någonting i huvudet. För att, jag vet inte, den var så sjukt bra, genomtänkt och den passar in på mig för jag har fan ingenting här inne. Jag förstår att den bilden kanske tog minst tid att göra. Det var liksom bara öppna ett program och markera och så automatiskt så står det liksom så. Så att det kanske är lite taskigt mot er andra som kämpade och så här och satt länge och gjorde en bra bild och så. Men han får vinna den här gången. Så jag kommer kontakta dig på Instagram så får jag din adress så kommer jag langa över tröjan till dig såklart. Ni får gärna kommentera vilken bild ni tyckte förtjänade att vinna. Jag kanske tog ut fel vinnare, jag vet inte. Men vem tyckte ni förtjänade att vinna? Och glöm inte av att lämna en like. Vi ses såklart i nästa video. Ha det gott, hej!